Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan, och har ni hängt med i svängarna så har ni säkert sett att Microsoft har utannonserat ett gäng nya produkter på sitt senaste event. Några av dem ligger lite längre fram i tiden, men de som vi har här nu direkt och som äntligen har landat på lagret är våra nya Surface Pro och Surface Laptops. Ja, vi kan väl börja med att jag använder Surface Laptops. För tidigare har det bara funnits 13-tummaren, men nu har vi även en 15-tummare. Vad gäller Surface Pro så är det en förfining, en fortsättning på den här klassiska 2-in-1-serien. Och nu är vi inne på den 7:e generationen. Men innan vi hoppar in på de här olika enheterna kan vi ju börja med den stora nyheten. Och det är nämligen att vi äntligen har fått USB-C på Surface. Ja, på alla de här tre modellerna så kommer det sitta en liten fin USB-C-port så att du kan koppla in till exempel en extra skärm, docka och så vidare. Däremot inte Thunderbolt 3, men du kommer ju väldigt långt då med att den har stöd för till exempel 4K-skärmar, bra docker och att det är USB 3.1 Gen 2 så att du får åtminstone 10 gigabit per sekund. Men däremot då inga till exempel eGPU-er för dig som har tänkt att köra något sånt. Därtill så går det också att ladda via våra USB-C-anslutningar, men de har också lagt till fast charging på vår Surface Connect. Så du kan välja mellan upp till 100 watt på din USB-C eller fast charging via Surface Connect, och då är det 80% på en timma. Och hoppar vi in på produkterna och pratar om den näst största nyheten efter USB-C så är det den här. Det är alltså Surface 15 tum, Surface Laptop 15 tum, och att det är AMD i de här modellerna, vilket är helt nytt för Surface-familjen. Ja, i det här så sitter den Ryzen 5 3580U, vilket är en APU-variant som har fyrkärnig processor och en grafikdel som är Vega 9. Detta ger oss väldigt bra allmänprestanda. Det gör det inte till en gaming-laptop eller något sånt, men vi får väldigt mycket bättre grafikprestanda än vad vi normalt hade fått ur en vanlig integrerad grafikdel. Detta är ju väldigt positivt för dig som till exempel använder din Ultrabook, för det är fortfarande Ultrabook som är tunna och fina för lite mer produktivt arbete. Kommer inte ersätta en workstation på något sätt, men ger en boost i en laptop som vi normalt sett inte förväntar oss någon boost i. Och på Ryzen-varianten här så har vi Wi-Fi 5 och DDR4 2400 MHz, vilket skiljer sig sen från Intel-varianten som vi hittar på 13-tummaren. Men i övrigt så är den väldigt, väldigt lik 13-tummaren i vad det är för typ av laptop. Det är en väldigt slimmare, den här är 14,7 mm och lätt på 1,54 kg. Ultrabook med skyhög byggkvalitet och den här trevliga Pixelsense-skärmen. Och skärmen är helt enkelt bara en större variant av 13-tummaren. Fortfarande en Pixelsense-skärm här med 3:2 i bildförhållande. Hög DPI, touchskärm och schyssta färger, så väldigt trevlig allround. Väldigt trevlig för produktivitet med det här bildförhållandet. Och så har den ju stöd för Surface Pen, vilket alla de här tre enheterna har. Men något som skiljer 15-tummaren från 13-tummaren är att vi inte har någon Alcantara här på nederdelen. Om ni kommer ihåg förra generationen så var den ju tygklädd här på botten. Det är helt borta på 15-tummaren och valbart på 13-tummaren. Med den här generationen har de heller inte limmat underredet här, så det går att öppna. Det är inte gjort för att du ska öppna själv hemma, men till exempel hos en verkstad eller så kan du lämna in den och få den öppnad. Och SSD:n som sitter i, det är en NVMe-SSD, är löstagbar den här gången, så är det inte fastlött. Kikar vi på anslutningarna här på 15-tummaren så ser vi att de är identiska med 13-tummaren. Så på högersidan här så har vi en Microsoft Surface Connect, alltså den här nya med snabb laddning, men i övrigt samma, så att du kan använda dina tidigare tillbehör. Ifall du har haft en Surface Laptop eller Surface Docka eller något innan så kan du då använda den med de nya också. Men det är här på vänstersidan som vi ser de stora nyheterna. Eller först har vi två icke-nyheter. Vi har en USB-A så att man fortfarande kan använda sina vanliga tillbehör snabbt och enkelt. En 3,5 mm anslutning ifall du vill använda dina hörlurar. Men framförallt då den här USB-C-anslutningen som ger oss möjligheter att koppla in till exempel dockor eller skärmar och ladda med. Och med det så kan vi väl helt ogenerat hoppa över till 13-tummaren som till att börja med är i svart, och den svarta modellen har inte Alcantara här på underredet runt tangentbordet, medan den silvra varianten fortfarande behållt det för den som tycker om det. Det är en smaksak, det är väldigt trevligt att använda, men alla vill inte ha det. Men oavsett, en oerhört läcker liten laptop den här 13-tummaren. Jag är lite sugen på snoren, men då kommer den inte hamna på demo sen, vilket skäller ju från er kunder, så det kan jag inte med.
Och den här lilla läckerheten så har vi nya chip utöver att det är nytt underrede och USB-C. Vi har 10:e generationen Intel här nu och på i5 har vi dessutom Iris Plus. Vi får schysstare integrerad grafikprestanda. Det har vi dock inte i i3-modellen. Värt att notera är också att i5-modellen som nu är ungefär i samma nivå som föregående i7 i prestanda är fläktlös. Så mer prestanda utan att vi behöver några fläktar, vilket är väldigt trevligt att se. Och i och med övergången här till 10 nanometers, 10:e generationen Intel, så har vi också fått Wi-Fi 6 här på 13 tummar, vilket är nice att se att vi har lite mer framtidssäkring nätverksmässigt. Och dessutom så har de gått över till LPDDR4X, 3733 MHz, så rappare och energisnålare minne här nu. Men i övrigt lik 15 tummar, nya fast charging på Surface Connect och så vidare, så inga jättestora skillnader mellan de två utöver chippet som sitter i och det som kommer med det. Och på tal om chip så ser vi ungefär samma uppgraderingar även i Pro 7 där vi har tagit steget över till 10:e generationens Intel. Så 10 nanometer LPDDR4X på 3733 MHz. Upp till i7 på den här där både i5 och i7 har Iris Plus och schysstare integrerad grafik i de här. Så generellt bättre prestanda vid lägre strömförbrukning. Och så har vi då både fast charging via vår Surface Connect och att vi har USB-C. Men bara för att vi har USB-C så har de inte snålat på övriga anslutningar här på Pro 7, utan vi har fortfarande vår micro SD-kortsläsare här gömd under stativet. Sedan så har vi Surface Connect, USB-A och USB-C här på höger. Och på vänstersidan så har vi vår 3,5 mm anslutning. Värt notera att vi fortfarande har samma Type Cover anslutning här, så om du har tidigare generationen och vill uppgradera så kan du bära med dig din Type Cover. Och det leder väl oss lite oskyldigt in på vad du ska uppgradera till, för de här två varianterna är ganska lika varandra medan den här då har lite annat use case. Båda de här modellerna har ganska snarlik prestanda. Här får vi bättre processorkraft i 13 tummar men lite schysstare grafikprestanda i 15 tummar. Så det kommer väl framförallt gå ner till vad du vill ha för typ av enhet. Vill ha lite större arbetsyta eller vill ha den absolut mest kompakta möjliga, så är det ju 13 tummar du ska kika på. Men båda två är väldigt slimmade och otroligt välbyggda laptops, så oavsett vilken du väljer så kommer du få en premium laptop som är väldigt lätt att bära med sig. Men ska det vara så smidigt som möjligt och framförallt flexibel så är det fortfarande Pro 7 som gäller. Den är väldigt, väldigt attraktiv i att den kan kombinera ett väldigt slimmat grundutförande med väldigt bra prestanda. Det är fortfarande upp till i7 och schysst integrerad grafik. Och att du då kan ha möjligheten att koppla in till exempel en Type Cover eller använda den som en ritplatta tillsammans med den väldigt kompetenta Surface-pennan. Så ja, är du mer kreativt lagd så kanske den här är den ultimata enheten för dig. Men vill du ha mer traditionell Ultrabook så är det här två väldigt, väldigt trevliga och oerhört välbyggda små nyheter. Så upp till dig vad du vill ha. Alla tre väldigt trevliga enheter i mitt tycke. Och de finns ju ett gäng olika konfigurationer, så det är bara att hoppa ner på vår samlingssida där vi har alla våra olika enheter och kika på vilken som passar dig och vilka specifikationer de finns i. Men annars så vill jag höra vad du tycker om nyheterna här i Surface-familjen. Är fast charging, 15 tummar, USB-C något som du själv längtat efter, så får du gärna kommentera och säga vad du tycker om de här nya modellerna. Men annars får jag ta och tacka för den här gången. Jag är Johan Pinet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess.